Grattis, Marta. Vad är det som gör er så bra? Nej, men de var redan bra. När jag kom fick man konstatera direkt. Och det var bara kul att vara med dem och på den sista stund. Och det hoppas det att vi får en bättre framtid. Ja, det låter bra. Jag tycker faktiskt att du är värd ytterligare ett pris. Här är ett riktigt tungt pris. Det kallar vi för Brolins buckla. Och det här priset går till den spelare som har utmärkt sig på sociala medier. Förra året då var det Pontus Wernbloms tandblekningsbild som premierades. Men jag tycker verkligen att du har tagit det steget längre. För du har ju indirekt utmanat självaste Pia Sundhage till en riktig prestigeduell. Wow, det fick jag inte Ja, Pia, jag känner att din position verkligen är hotad. Och vi har såklart förberett med två gitarrer till efterfesten. Så stort. För att jag såg när hon gjort några gånger, så vågar jag efter. Ja, precis, bra. Men på efterfesten, då är det som gäller. Stort grattis, Marta. Nu så